överlever Jannes fammo. Ja, fammo. Två tomma glas står framför oss. Jag vet inte om du tycker om att dricka från flaska eller från glas. Nej, den åldern som jag dricker från glas. Från glas. Bra, för idag så har jag tänkt att vi ska dricka pilsner. Både du och jag. Vad tycker du om pilsner? Det är pilsner, så att det inte är öl. Pilsner. Det är pilsner, de såg mig konstigt när jag var handla. Ja, det var det som var... Det fanns, då jag var ung så fanns det bara pilsner, tror jag. Och tanken är alltså att jag tänkt att jag kan dricka en pilsner. Jag är inte sån som dricker öl. Utan jag dricker mest cider eller långkare. Men jag kan dricka en pilsner på kanske en halv minut. Om jag riktigt tvingar mig. Men jag tänkte att du får ta 10 gånger längre tid åtminstone. Så jag tänkte att om du klarar av att dricka din pilsner på 5 minuter. Vilket är hurja länge. Och jag klarar av att dricka min på en halv minut. Så tar vi en tävling. Ja, jag tycker att de kallar dricka så det kommer att ta tillbaka den när det är kall. Vi kan värma den. Vem vet om jag blir då? Ja, vi tar och, vi lägger den en stund i mikron. Man måste tänka på sångrösten. Tror du? Nej. Jo. Exploderar den? Vår kamerakvinna visar att du kan inte lämna korken på sig. Men då häller vi upp det i ett glas, va? Jo, häller upp det i ett glas. Ja, då har vi värmt upp ölen din. Är det en passlig temperatur? Är det öl och det var pilsner när vi började? Ja, det är en pilsner. Fortfarande, tack. Jo. Det är passlig temperatur? Jo, i alla fall varmare än vad det var från början. Min är i alla fall iskall. Din är lite varmare. 5 minuter tid har du på dig. Jag har väl en halv minut där, ja. Så jag ska ta tid. Om vi börjar om 20 sekunder. Så då har jag förklarat. 5, 4, 3, 2, 1. Skål. Nu smakar det så illa. Jag kom i halvväg så det är ens gått en halv minut. Det smakar inte något gott där. Nej, det är inte alls gott. Jag vill inte vinna alls. Hur kan du göra det utan att rapa? Jag förstår. Hej, du vinner. Vad vann ju, men... En och halv minut. Ja, men... En och en halv minut, fammo. Det där var imponerande. Du vann mig på riktigt. Jag... Du hade lite illa att vara där en stund när jag ska vara riktigt ärligt. Ingen kvar. Jag har till och med lite skum kvar. Ja, hur är känslan så efter en pilsner? Då går det nu när det är undan. Efter första deciliten kändes det hemskt. Jag har en triansöl om du vill ta en till. Nej, tack. Jaha, så du tog mig i det här. Hej, bra, du klarade 3,5 minuter snabbare än vad du borde ha.